Hamberg-kedjan. Frölunda vänder framåt. Det är lagkapten Max Friberg. Och så är det Folin! Aj, aj, aj då! Och så är ju Dirkals tillbaka. Ja, stora skadebekymmer. Frölunda på nytt. Oj, oj, oj! En och en halv minut kvar i numerärt överläge. Här har Hugg pucken. In centralt! Strålande passning! Väldigt kamp om den pucken innan Skellefteå. Vinner även den duellen. Och vilket spel! Den pucken var nästan uppe i taket. Och så Pontus Johan! Oj, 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 oj! Position. En av målskyttarna. Här Oskar Nilsson. 15 sekunder kvar i mål! De gör mål! De gör mål i powerplay hela tiden. Dömer Näs. Strömvall Malte. Tömmernes Henrik. I mål! Henrik Tömmernes, ja, han bidrar mer och mer offensivt. Han gjorde mål för 3 kronor. Han gör 2 ikväll. Han är främsta anledningen till att Frölunda vinner det här. Med 4-3.